Hej och välkomna till Kronjuvelen och till den här visningslokalen och showroomet. Här håller vi till under våra visningar för att berätta mer om Kronjuvelen och de andra projekten som var till salu här i området. I Eriksberg så bor du älvnära, vilket innebär att du har gott om tillfällen ut av älven och också promenerar längs med älven i det här fina stråket som går där. Det är också enkelt att ta sig från Eriksberg. Det finns gott om bussförbindelser från Eriksbergstorget och det finns också en färja som du kan ta dig till andra sidan älven på. I området så bygger JM totalt 3 stycken hus. Dels har vi Kronjuvelen, det höga huset på 25 våningar. Sen har vi Guldkornet, det lite mindre 14-våningshuset. Och sen också ett litet gårdshus i mitten på 4 våningar. Alla de här husen delar en stor gemensam gård. En ovanligt stor gård faktiskt för att vara ute i Eriksberg om man jämför med de andra husen i området. På gården så kommer det finnas bland annat en pergola, en lekplats och även grillplats. Under gården så kommer det byggas ett stort garage och det här garaget nås sen med hiss direkt ifrån trappuppgångarna i respektive projekt. Kronjuvelen kommer att bli det högsta huset längs älven så att många av lägenheterna kommer att få en fantastisk utsikt. I huset kommer man också ha det här lilla extra som man ofta eftersöker, till exempel en takterrass. Det kommer finnas en föreningslokal festlokal i anslutning till takterrassen. Det kommer också finnas en bastu med relaxavdelning samt en övernattningslägenhet och en lobby som blir lite inspirerad av hotellmiljöer. Köket i Kronjuvelen kommer från Ballingslöv. Som standard så är det en vit lucka och en grå bänkskiva. Alla vitvarorna sen kommer från Siemens & Bock. Och även här finns det då möjligheten att välja en massa olika val beroende på era egna preferenser. I bostadens helkaklade badrum så är det vita väggar och grå klinker på golvet. Duschen är i glas. I taket sitter det också inbyggda spotlights med dimmerkontroll. Och det finns också en separat tvättavdelning. Här är det tvättmaskiner och torktumlare från de större lägenheterna och kombinerad tvätt och tork från de mindre lägenheterna. I bostäderna i Kronjuvelen så kommer man att få en något högre standard än vad JM normalt brukar bygga. Till exempel så får man integrerade spotlights i de flesta hallar. Man får också en tvåstavig ekparkett och alla balkonger blir inglasade. Utöver de här fina standardvalen finns också många olika kostnadshöjval samt olika tillval som erbjuds via JM. Tack för att du tog dig tid att vara med på den här visningen för Kronjuvelen. Skulle du ha några frågor och funderingar eller vara intresserad av att boka en bostad så är det bara att kontakta mig.